Herr talman! Verkligheten för många människor som är anställda inom vård och omsorg är att de går på knäna för att lyckas med sina arbetsuppgifter. De som blir lidande är inte bara de anställda utan även de som brukar tjänsterna. Ett sätt att förbättra situationen avsevärt och lösa de problem som finns med ofrivillig deltidsarbetslöshet bland de anställda inom vård och omsorg är ju rätten till heltid. En reform som dessutom berör ett stort antal kvinnor. I cirka 15% av de kommuner där Socialdemokraterna kontrollerar makten har det genomförts. Detta under de senaste 12 åren. I den senaste partiledardebatten här i riksdagen sa Mikael Damberg, och jag citerar: "Vi har sagt att vi inte tänker vänta till valrörelsen med denna fråga. Vi tänker redan nu till årsskiftet se till att våra socialdemokratiskt styrda kommuner har fattat beslut om hur vi ska jobba med denna fråga framöver." Slutcitat. Nu är det nytt år, Mikael Damberg. Valrörelsen står runt hörnet här. När kommer vi att se resultat? Replik, Mikael Damberg. Herr talman, det här är en prioriterad fråga för oss. Vi tar kvinnors arbetsmiljö och välfärdens kvalitet på största allvar. Vi vet också att många kommuner idag går på knäna. Inte minst därför att regeringen har valt konsekvent att prioritera bort välfärdssektorn. Så att kommunerna står ganska ensamma med sina kostnader för välfärden. Inte minst också eftersom staten har abdikerat från stora områden som handlar om arbetsmarknadspolitik, a-kassa, sjukförsäkring, som gör att kostnader vältras över på kommunen. Så kommunen har en svår situation idag, det vet vi. Och då gör vi prioriteringar som du vet i vår statsbudget på sjukvården till exempel, på skolan, viktiga områden som faktiskt spelar stor roll. Och vår sjukvårdssatsning har ett särskilt fokus på äldre för att liksom adressera frågan om att mer personal faktiskt kan leda till avlastning och som gör att de här verksamheterna blir bättre. Problemet blir ju för, och vi kommer gå vidare med frågan om heltid. Vi har sagt åt alla våra kommuner att det här är ett program som vi ska ha för att kvinnor i offentlig sektor ska ha rätt till heltid. Det jobbar vi med nu och jag tror att de flesta har fattat de inriktningsbesluten nu. För det har de sagt till oss att de ska göra. Jag har inte sett en sån sammanställning men jag är helt säker på att de har gjort det. Problemet för samma debatt som vi hade förra gången, det blir ju att Sverigedemokraternas trovärdighet här haltar ju en del. Eftersom ni just hjälpte regeringen och med det femte jobbskatteavdraget. När ni rycker undan 12 miljarder kronor från samhällskassan. Som faktiskt skulle kunna behövas för att faktiskt ge de resurser till sjukvården, till äldreomsorgen och skolan som behövs. Men ni valde att göra den prioriteringen. Att sänka skatten istället för att ge de här pengarna till kommun och landsting. Och då gör ju era sägningar, era löften om heltid blir ju ganska tunna när ni samtidigt går med på Moderaternas skattesänkningspolitik. Replik, Björn Söder. Ja, det är alltid intressant att lyssna på det andra Socialdemokraterna debatterar just den här frågan. Det är inte Sverigedemokraterna som saknar trovärdighet, det är Socialdemokraterna. Det är ju så att Mikael Damberg och Socialdemokraterna har pratat sig varma om den här reformen om rätten till heltid under väldigt, väldigt lång tid. Men man saknar finansiering, man ger inte kommunerna stöd för att kunna lösa det här. Man pratar om att genomföra den här reformen, men man finansierar den inte. Tittar man i Socialdemokraternas, eller rättare sagt Sverigedemokraternas budgetförslag, som jag hoppas att många gör, så ser man att vi kan finansiera det femte jobbskatteavdraget. Vi finansierar dessutom reformen rätten till heltid med 5,9 miljarder kronor årligen. Tittar man däremot i Socialdemokraternas förslag så ser man att de vill inte gå med på ett femte jobbskatteavdrag. Men de deklarerade också att om det infördes, vilket var ganska givet på förhand, så skulle man inte riva upp den här reformen. Det innebär att de 12 miljarder som det femte jobbskatteavdrag kostar, de har man tagit till andra reformer inom socialdemokratin. Vilket gör att man underfinansierar sitt budgetförslag med 12 miljarder. Tack. Slutreplik, Mikael Damberg. Tack herr talman. Socialdemokraterna har en väldigt lång tradition av ordning och reda på ekonomin. Vi tänker inte börja slarva med den nu. Vi har aldrig lagt fram en budget som inte är finansierad. Vi tänker inte börja med det nu. Vi har lagt fram budgetar under hela den här borgerliga regeringsperioden som är starkare än vad den borgerliga regeringen är. Vi slarvar inte med statsfinanser. Men är det någonting vi har lärt oss så är det att svensk ekonomi inte heller gynnas av glättiga löften utan täckning. Och det är det som Sverigedemokraterna har. Man räknar hem dynamiska effekter, besparingar som är astronomiska och så kan man använda pengarna till allting. Det är lätt att vara ett populistiskt parti på högerkanten och lova allt till alla.
med fantasisiffror från Sverigedemokraterna. Då kan man göra olika grupper nöjda i opinionen. Men om man ska genomföra något, då måste man ha en budget som håller. Då måste man ha riktiga pengar att satsa. Vi satsar på välfärd. Vi gör 2 miljarder satsningar på sjukvården riktat till äldreomsorgen. Vi har en stor skolsatsning i vår budget. Och våra kommuner kommer fortsätta kämpa för rätten till heltid. Trots att vi har en borgerlig regering som motarbetar detta. Replik, Jonas Sjöstedt.